Tjenare, tjenare, välkomna. Välkommen till ett helt nytt avsnitt av Car Mechanic Simulator här på min kanal. Jajamensan, så är det. Sjukt intro. I det här avsnittet så ska vi faktiskt göra klart R33. Jag tror faktiskt att den blir klar. Det är inte så jättemycket som ska göras. Eller i och för sig, vi ska byta hela bakvagn och framvagn. Men utöver det, motorn är klar och sen ska det bara på karossen. Vi får se hur mycket vi hinner med. Bilen kommer i alla fall säljas när den är klar. Skulle kunna få typ många likes. För då skulle jag bli fett glad och då hamnar vi i recommended. Jajamensan, nu har jag druckit väldigt mycket kaffe så vi går rätt in i spelet. Yes, vi ska börja med att fixa das bakvagn, like always ultra. Vi har 57 000 så vi bör till och med ha råd att köpa fälgar i avsnittet. Fälgar är väldigt dyrt. Väldigt dyrt när du köper någon där fälgarna. Det är icke bra nu. Bort med den. Och den. Fälgar är då dyra med den. Nu vet jag inte vad jag håller på med här. Ur med allt shit som vi kan. Vänta, är den inte? Den har jag. Jo, den hade ju drivaxel. Jag tänkte, jag var nästan skeptisk där bilfan var framhjulsdriven. Då hade jag bara, snabbt ska det här gå. Ur med allting. Som vanligt, sälja allt shit som går. Allt shit är shit. Det är väldigt mycket som ska av nu. Och det är väldigt mycket delar på den här bakvagnen, märker jag. Eller bakaxeln. Bakvagn, bakaxel, ja. Ost är gott. Det tycker jag. Jädra bussning där också. Så avancerad har jag aldrig mött på i det här spelet alltså. Det är väl så, det är ju en driftingbil så det är väl mycket skrot på den du. Måste bort med däcket också, annars går det inte att skruva den i alltihop här. Det går icke. Så där och sen ska vi smacka ur drivaxel. Bromsok. Jag tittade även i min... jag sa i förra avsnittet att jag skulle kika i min... i mitt förråd. Se om jag hade något roligt till den här typen av motorn. Men det hade jag inte. Jag hade bara I4 grejer. Så jag hade ingenting till sexorna. Vilket sög. Var främst att smacka på något superduper. Jag hade ingen coolt avgasarör eller någonting heller. Väl ett hundben går igenom avgasrör. Det är bra. Jädra massa delar. Sway bar. Och så där. Jädra, den där lilla fula. Jag glömmer den hela tiden. Så, det här avgaset ska också bort. Så. Sen alla de här små bussningarna här uppe. Eller det är de stora bussningarna, men... alla bussningarna, helt enkelt. Och sen så andra sidan har vi smackat bort allting. Så nu ska vi bort med driv... vad säger jag? Kardan! Var ordet som jag sökte. Så, och så bort med den. Boom! Everything is gone. Vi ska byta tankar också. Den har två stycken. Det är lite special. Och så den också. Så, nu har vi ingenting där bak. Good, okej, då ska vi smacka på allting här som ska in i listan. Jag vet ju vilka saker man ska köpa två utav. Så jag behöver inte trycka två gånger på de grejerna vi ska ha två utav. Utan så är det va. Bussningar, ja, det kommer vi behöva mycket utav. Har jag skrivit in den, ja. Nu vet jag inte riktigt vilka grejer som jag har klickat på, men... säkert klicka på någonting två gånger, men det är bättre att klicka två än en gång. Så, okej. Okay. Let's go to the store. Vi börjar med trimgrejer som vanligt. Och då vet jag att då finns middle muffler. Den finns i trim, va? Fuel tank tror jag inte finns i. Det finns nog inga trimtankar, nej. Fuel tank B och... nej, det var två B. Var det va? Jag tror det. Ja, det var det. Och sen ska vi se. Brake caliber. Två stycken. Och sen ska vi ha rear drive axle. Rear drive axle. Två av dem. Wheel hub. Okej, vi går efter listan här. Annars kommer jag... wheel hub bearing. Två stycken. Wheel hub 3. Två stycken av den. Rear shock absorber. Två stycken. Rubber bashing behöver en jädra massa utav. Så vi köper 12 stycken. Det blir säkert bra. Vi kommer behöva till framvagnen också. Så rear suspension arm. Behöver vi två utav.
Och rear suspension arm B behöver vi också två utav. Rear shock absorber, köpte vi det? Tror fan inte det. Nej, för du har inte varit med på listan, nej. Rear spring, två stycken. Spring cap, två stycken. Sway bar, rear end link. Jädrar långt. Rear suspension arm A. Det är väl den. Ska nog den också. Rear suspension upper arm. Rear axle knuckle. Housing. Ja, A heter den. Rear suspension cross. Rear suspension cross. Den. Middle muffler har vi köpt. Jag vet inte exakt vilka grejer vi har köpt nu, så vi börjar smacka ihop den här när vi ändå. Och det där är ju en rear muffler. Rear muffler. Och det var en V8 tydligen som de hade satt dit där. Fuel tank B. Fuel tank B. Och i med de här superduper pumparna. Och sen så den själva bakaxelpuljet. Ska vi gå bak så vi ser vad vi gör här bak. Köpte vi swaybar? Nej, det gjorde vi inte, för den där ska inte på. Sway. Nej, det finns inte där. Swaybar B. Rubber bashing. Det var tur att vi köpte så jädra många, för det kommer vi behöva. Vi kommer behöva både framvagn och bakvagn, så lika bra att ha till godo. Så, och så på med den. Small rubber. Jag såg inte att jag behövde det. Small rubber bashing. Vi köper en jävla massa såna också. Kommer säkert inte behöva så många, men det är lika bra att ha bättre. Det är lika bra att ha för många än för några. Am I right? Am I right, liksom? Vad fin den här bakaxeln blir. Den blir riktigt gudomlig. Blir som ny. Eller hur? Men det var jädra massa delar på den här bakaxeln, alltså. Det var inte nådigt. Det var inte lilla bakaxeln, alltså. Rear wheel hub glömde vi. Gjorde vi. Och sen ska vi i med. Vi behöver ingen cover för där, för vi ska i med en bakaxel. Precis. Eller drivaxel heter det. Nu tror jag att vi typ är klara på den här sidan. Så. Och sen kardan tar vi sist. Ska vi på med allt shit på den här sidan också. Allt shit i shit. Så, och sen behöver vi dämparen där. Det kan vara en bra idé, va? Annars blir det så jädra stötigt. Den blir ju lite väl låg också, skulle jag påstå. Om du inte vet hur mycket den här kommer vara värd när jag säljer den. Alltså, det kommer ju dra åt sig sjukt mycket cash. Förstår inte. Fett mycket pengar vill de ha. Eller vill de ge för den här? Är det guld i den, eller vad det för? Nej, vänta. Ja, det är för några små rubberbashing. Är det guldbilen eller? Börjar undra. I och för sig så är ju R33-erna ganska prisvärda. Va? Eller prisvärda, de är värda ganska mycket pengar. Så, så, så. Jag ska se hur mycket den här bilen ligger på i värde när jag har bytt hela bakaxeln och bakvagnen i huvud taget. Det är inte billig i alla fall. Så, då säljer vi allt shit under 53%. Det var mycket grejer där. Och fälgarna också. Så. Ska jag på med kardanisen också. Nu är hela den där. Där, kardanisen heter det. Där, drive shaft. Så. Eller att jag kan stå längst bak på bilen och skruva längst fram. Det är fan bra. Men, vad fan? Andra gången jag gör sådär. Sådär, då ska vi se. 103 000 är den värd. 103 papper är den värd. Det är inte att leka med. Hela bakvagnen är i alla fall fräsch nu. Och då ska vi gå på framvagn. Sen ska vi gå på karosseriet sen. Men den här är i alla fall klar bak nu. Ja, fälgar ska vi köpa också. Men det får vi se vad det blir för någonting då. Jag har inte riktigt tänkt ut någon fräna fälgar till den här än. Utan det får vi se då. Brukar oftast planera ut fälgen. Vänta, är den fyrhjulsdriven till och med?
Där ser man, det var därför den inte ville skicka upp. Jag förklarar ett och annat. Men jag gillar att den går rätt igenom motorn. Det var inte snyggt. Not that nice. Så yttre styrled borta, inre styrled borta, den borta. Är allting borta? Varför är det borta för? Varför är det borta för? Kan du förklara för det? Varför gör du på detta vis? Så, och så andra sidan. Så du kan få bort de där fräna sakerna som går rätt igenom motorn. Det är ju snyggt när saker går så. Så det... förstår inte riktigt hur den kan driva så, men... det är någon ny typ av finess skulle jag tro. Ingen finess som jag sett förut i alla fall. Så, och så... ja, den också. Så det. Jaha. Jag kommer aldrig få ta bort den där skitbubblan. Nu då. Så. Och så ska vi byta fläkt där också, kommer jag på. Den är riktigt risig. Hur med the rubber bushings? Så. Large intercooler ska vi också byta. Mm. Jag glömde ta ur den här fina modulen som går rätt igenom motorn där. Byter den på en gång. Det är inte cooler. Nu börjar jag bli sådär svettig igen. Det suger att vara sjuk. Nu har inte jag riktigt berättat i den här videon att jag faktiskt är sjuk, men jag hoppas att folk har kollat på den förra videon om man säger så. Delete from list. Då ska vi se. Break help. Så, nu tror jag att vi har allting in the lista. Ut med dig. Då ska jag break. 2. Front drive axle C. 2. Wheel hub bearing. Front wheel hub. Hub ska det stå, inte hub. Front axle knuckle cover. 2 stycken. Sway bar A. Varför hittar jag inte den? Sway bar front endling. Ja, men det är ju dom ju. Det är ju dom ju. Lower suspension arm. Outer tie rod. Inner tie rod. Front steering knuckle A. Front suspension cross member sway bar drive shaft front drive shaft där och steering rack. Det är någonting jag har glömt vet jag, men jag kommer inte ihåg vad. Nej, men du gick inte dit med den där är helt fel. Just det är dämparna som vi inte har köpt grejer till. Men dit kommer vi. Jag kommer åt den där på andra sidan. Nej, det kan inte jag. Det är klart jag inte kan. Lower suspension arm. Boom, boom, boom. Köpa mera bussningar skulle jag tro. Bussningar, det är populärt va. Det behövs till allt. Där inte sitter en bussning, det hör inte till en bil. Typ. Brake helper, så. Eller bromsok som det så fint heter på svenska. Ja, då är det bara i med bussningarna och sen ska vi fixa dämparna också. Vad heter de? Front shock absorber såklart. Front shock absorber A. Spring. Sen den där skiten högst upp, vad är den heter? Måste plocka isär för att se, för jag kommer aldrig ihåg vad den heter. Ja just det, det är den där som ser ut så där. Nu köpte jag bara en va? Fan gjorde jag det? Ja det gjorde jag. Det ska vi inte göra, så. Bum, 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 bum. Take part, join part, front spring. Jag köpte bara en spring också. Så. Spring iväg med dig! Så. Så, alltså jag kommer säkert bli så kär i den här bilen. Så jag kommer inte kunna sälja den.
Det skulle inte förvåna mig om man ska vara helt ärlig. Skulle det inte göra. Nej, vi måste köpa mer bussningar igen. De här jädra bussningarna, satan vad de går åt. Och jag vill inte köpa för många heller, för jag tycker om när det är städat i inventoriet. Jag vill inte ha massa skit ligga där som jag inte använder. Jag är lite noggrann på det sättet i alla fall. Att jag inte tycker om när det är massa skit överallt. Utan jag tycker om liksom när det är städat och bra. Så, och sen så på med frontnäckare, broms, slushnish, gishnish, broms, skuldish. Jajamensan. Nej, men det förklarar varför det inte gick att drifta med den, eftersom att den var fyrhjulsdriven. Det går att drifta med fyrhjulsdrivna bilar, men då krävs det en del effekt. På andra sidan, när man driftar med framhjulsdriven bil så går det typ inte att snurra. Det är väl det som är det positiva att drifta med framhjulsdriven bil. Då ska vi se, vi smackar på allting här. Vi säljer allting under 70%. Så, okej. Okay. Det är bara den där på andra sidan som vi glömde. Och dämparen såklart. Det kan ju vara ett plus i kanten och smacka dit den. Och i och med att vi inte hade smackat dit den, så var det därför vi inte hade smackat dit den. Så, då ska vi fixa klart det sista där i motorutrymmet som jag såg. Vilket är kylaren. Järnsläpp. Vad heter kylaren nu igen? Radiator. Då är det A, va? Måste titta sent. Det lär vara det. A. Åh, precis. Det är A. Det var rätt, va? Förhoppningsvis. Jag har inte köpt fel grejer igen. Jag ska försöka leka duktig. Ja, det var korrekt. ABS-modulen ska bytas. För bilen ska som vanligt vara i 100% skick när jag säljer. ABS pump, ABS modul och sen så servo. Och med den. Vi kommer nog inte gå på karossen i det här avsnittet, utan i nästa avsnitt så kommer vi säkert gå på karossen på den här bilen, sälja av den och börja med Ford Crownen. Det vill säga polisbilen, för er som inte förstår det. Så, assemble. Då ska vi se här. Allting är klart förutom karossdelarna. Jajamensan. Jag kan väl vara lite snäll och dra ut på en grej i alla fall. Vi köper fälgar. Eller? Nej. Vi håller på det nästa avsnitt. Då ska vi på med fälgar, vi ska fixa allting med karossen och bilen ska bli fet och gå iväg för leverans. Bilen är nu värd 113 000. Så vi kommer att dra in fett mycket cash, vi kommer bli fett rika. Vi kommer kunna köpa någonting coolt. Men det här var i alla fall allt för den här videon. Om du gillar vad du såg, först inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och allt sånt här, så hörs vi i nästa video. Tack och hej, hej på dig. Booyah!